Första våningen. Message from my friend again, Johan. He isn't well. I check it out later. Det här kommer åka upp. Mm. Jag är helt säker. Den visar det blir mer upp. Nu vet jag. Ja, du ska med upp så får vi se vad som händer. Använder du fel på plan? Andra våningen. Sjätte våningen. Vad ska vi åka? Åtta mål. Jag tror man kan analysera det. Jag tror inte. Jag hörde på att Katja, hon får titta vad det är för Iron och som kommer på i fast och sånt. Hur mycket man kan tänka in. Vad är det du vill ha på Sverige? All right.